Det står nu emellan Medina som leder och Marcus och Martinus som ännu inte har fått sina poäng. För att Marcus och Martinus ska vinna så behövs minst 20 poäng. Blir det Medina eller Marcus och Martinus som vinner Melodifestivalen 2024? Ni där hemma har valt att ge Unforgettable med Marcus och Martinus. Ja, Sverige och Norge ingår union igen och inget är väl mer rätt ett år då vi anordnar ett Eurovision under ledorden United by Music. Marcus och Martinus följer alltså upp fjolårets andra plats med Unforgettable som är skriven av grabbarna själva, Joy Deb, Linnea Deb och Jimmy Joke Törnfeldt. Detta är alltså Joy och Linneas fjärde melloseger och Jimmys tredje. Wow! Wow! Marcus och Martinus etta alltså, Medina tvåa. Och om jag har räknat rätt i skallen så är det Smash Into Pieces som kom på en tredje plats. Marcus Martinus kramar här om låtskrivarna. Och det är tårar ser vi ju här. Och där ser vi ju topp tre-ställningen och det stämde ju precis som det som jag sa. Tre poäng som skilde dem åt, de är två i topp, Marcus Martinus och Medina alltså. Men det är Marcus Martinus som tog hem det. Oj, vad det är starka känslor från grabbarna som satt väldigt spända ju. Verkligen. De såg väldigt nervösa ut när poängen delades ut, så jag förstår att det är en känslostorm som kommer ut just nu. Att det var uppdämt! Mm. Och samtidigt är det inte första gången som en norsk medborgare representerar Sverige. Det säger, nej, Elisabeth Andreasen var faktiskt norsk medborgare när hon tävlade med Chips 1982. Se där! Så inte ett nytt under solen, men vi är lika glada för det. Vilken fantastisk seger. Då är vi redo att höra Sveriges representanter i Eurovision Song Contest 2024. Kvällens vinnare, Unforgettable med Marcus och Martina. She comes alive at night when her praise is sleep. Make your eyes go blind. Now you're in too deep. She got you.
Eurovision Song Contest. Grattis! Och vilken elegantisk resa vi har haft. Musik har enats oss. Maybe you have spilled glass in the sofa, but we don't care. För det är kul när det är kul, som inte är ett palindrom. Det har vi också lärt oss. Jag är så glad att vi har samlats här de här 6 veckorna och att jag får göra det här tillsammans med er. Det kommer jag leva på resten av året. Nu bjuder vi på mer karameller förstås med Tina. Men ja, jag säger tack för mig. Mua! Hej då!